Lars Iversen, 5-2 år här nu. Din första omedelbara kommentar? Jag måste tänka lite grann hur matchen såg ut. Jag tycker väl att starten i första var väl så där. Jag hade hoppats på mycket, mycket bättre. Jag tyckte att de var lite bättre än vad vi var. Men jag tycker att vi växer in i matchen och ja, vi blir bättre. Jag tycker starterna på alla tre perioderna är vi inte bra. Alltså. Jag vet inte vad det kan bero på just idag. Men jag tycker att vi jobbar upp oss under periodens gång så att säga. Och jag tycker att vi vinner ganska rättvist idag måste jag säga. Men var det kampen för i fredags de ska göra att vi var helt klara för starten? Jag vet inte, de spelar ju också i fredags. Så att nej, det tror jag inte, jag vet inte. Men ibland är det så här, det tar lite tid innan man kommer in i det när man har spelat som du säger en fredag och sen söndag. Och sen. Jag är glad för segern. Vad menar du om domarlinjen i eftermiddag? Det är inte min avdelning, det är Mikes bit att gnälla på domaren. Nej, jag vet inte. Men det är som jag tyckte hela tiden var det här. Jag tycker att nivån är väldigt, väldigt upp och ner. Och man, eller jag har inte riktigt än fått grepp på vilken nivå de ligger. Ibland så är det beslut på det ena hållet och så nästa gång så är det något annat beslut. Va? Så att, men det är väl likadant åt bägge lagen så att jag har inte så mycket att säga om dem. Nu blir det så igen en liten paus innan vi ska spela igen. Hvordan ska vi förbereda fram till kampen lige efter jul? Vi kommer att ha en bra träningsvecka nu med både off-ice träning och isträning då, hela veckan. Det kommer bli ganska tufft för killarna tror jag. Vi kommer att köra måndag till lördag. Vi har ett förmiddagspass på lördag klockan 11-12 och sen har vi lite julledigt. Vi lediga 22, 23 och 24 och sen börjar vi träna igen den 25 och 26 och sen är det match igen den 27 så att lite julledigt form. Och så är det ju ett par spännande kammer vi går emot mot Aalborg. Ja. Nej, men det känns roligt och inspirerande och bra utmaningar. Vi kommer in här efter juluppehållet med mycket bra matcher både mot Aalborg och Söderjysk. Så att jag hoppas att vi får tillbaka lite spelare och att vi kan gå på lite mer folk än vad vi har gjort nu de sista två matcherna. Riktigt glad jul. Tack, detsamma.